de där tjejerna som man vet att de dansar jättebra. Och där får man den här upplevelsen av two steps to heaven. De hoppas man ska vara där. Inombords så är det bara, wow, det här brinner jag för, det här är jättekul. Det är som jag svär på mål. Det är ju magi. Det kan liksom bli någonting magiskt av det. Det finns väl alltid när det gäller sällskapsdans en slags ritual kring det som både har man någon slags spänning, men också en trygghet. Mitt ute i skogen kan man liksom placera ut en dansbana och man drar dit band och folk kommer i busslast och får komma dit och träffas och dansa och ha roligt. Som växte fram ur rockdans eller jitterbug, men som faktiskt konstruerades här hemma och har fått sånt fäste. Och det tror jag beror på just att det är så lagom. Det är lagom svårt, lagom mycket turer, lagom mycket yvighet. Dansbaneländet skrevs ju skrift om, alltså man varnade för dansen som fara. Liksom. Det var en folksjukdom alltså, som kunde drabba hårt. Alltså. Det var alltså lösligt levande sprit och sex och för tätt. Så gillar jag om man har en väldigt personlig stil och liksom kan lägga in element från nästan vad som helst i en dans. Men ändå är det ju så att varje dans har sin identitet eller karaktär. Så att buggen ska vara rolig. Och foxtroten är mysig och nära och lite kelig. Det var inte hela dansen man buggade rakt igenom, utan det var partier och sen så ville man tillbaks till den andra och hålla i varandra igen. Ibland hade ju någonting av uppvisning att göra, man ville visa att man kunde. Så är det fortfarande, tror jag. Pour me, pour me, pour me, pour me in a shadowy
locka tjejen och tjejen ska locka till sig killen lite. Och man leker lite med varandra kan man ju säga. Ibland är det skådespel och ibland är det ju faktiskt äkta känslor som man ska föra över då i dansen. Dans är verkligen en lek med risktagande. Det är som ett äktenskap. Man måste veta vad man har varandra. Man måste respektera varandras olikheter. Speciellt då om man är tre stycken. Alltså varför man blir så lycklig i dans, det tror jag är för att man släpper sin självbetraktelse. Man går upp i det man gör. Man lär sig att ha ett samspel mellan varandra, man lär sig tolka varandra. Då blir det en slags lycka på något sätt, ett rus. Jag dansar ju hellre med en som alltså, har roligt än att man måste kunna allting. Utan hellre ha roligt i så fall, tycker jag. It's true. I saw many things that I never knew. He loved to party and he loved to dance. He loved to get loud every time he had a chance. I know this story's a simple minor note. The diddly diddly man, he was the king of karaoke. He was everything that a man should be. Jag har dansat efter Duke Ellingtons orkester, Kay Winding och J.J. Johnson. Så de stora amerikanska kanonerna spelar ju svenska folkparker. Det här byggdes upp på 40-talet, 45-talet, då alla var engagerade i sin folkpark. Det var ju väldigt mycket arbeta ungdom. Att lätta på trycket, en annan social gemenskap. Alltså, jag klä upp sig lite på lördagen och ge sig iväg och dansa. Ha kul. Och också liksom naturligtvis träffa andra i samma situation. Livsglädje och bekymmerslöshet hör till de här danserna. Men ändå så är det så viktigt att man känner att det här hämtas från djupet. Man kommer närmare varandra och så inser man helt enkelt, oj, men kanske är intresserad av själva personen och inte som bara partner i dansen då. En del av tjusningen här också är att man blir väl som att förälska lite grann. Visst, jag har blivit förälskad i många. Men jag tycker ofta att det duger lika bra att vara kompisar med dem. Äventyret och tryggheten, äventyret i lagom dos. Jag ser att ungdomarna påverkas väldigt positivt av det. Jag märker att deras attityder blir annorlunda. De vågar röra vid varandra. De vågar tala direkt till varandra. Jag var nog mycket blygare innan. Jag får mer självförtroende. Visa mer vad jag känner och mer utstrålning. Att de vågar att vara mjuk, att man inte behöver vara tuff. Och så får man en bättre sammanhållning i skolan. Och naturligtvis leder en bättre sammanhållning till att det är mindre aggressioner. Det öppnar upp gränserna kanske lite mer mot varandra. Gå upp och dansa. Det är ju egentligen ett gång på gång på gång upprepat mod. Det som hopar sig när man har övervunnit den här skräcken gång på gång. Det är en tillit. En självtillit som också innebär liksom en tillit till mänskligheten eller till varandra. Tuffare stunder på dagarna på arbetet och så vidare så kan man väl kanske hämta lite energi av de här fina tillfällena. Det kan vara att hitta en god tjej liksom, när man åkte ut och dansade.